Rindö är en strategiskt belägen ö i Stockholms skärgård som har spelat en central roll i Sveriges försvar genom flera sekel. Närheten till Vaxholm och den viktiga farleden in mot Stockholm har gjort ön till en betydelsefull plats för militär verksamhet, allt ifrån tidig befästning till kalla kriget. Över hela ön finns spår av militär verksamhet, från stora befästningar till dolda lämningar. Jag har valt ut det mest intressanta och enligt mig de bästa spåren av Rindös militärhistoria. Rindö är en strategiskt belägen ö i Stockholms skärgård som har spelat en central roll i Sveriges försvar genom flera sekel. I det här avsnittet fortsätter vi att utforska Rindös rika militärhistoria och ta reda på vad som finns kvar idag. Med hjälp av en del kartor har jag lyckats lokalisera 2 stycken skyddsrum på Rindö. Nu pratar vi mindre byggnader som låg i närheten av det gamla kasernområdet. Det här är byggnad 41 då. Så här har vi den här klassiska gamla dörren till skyddsrum som står här. Jag vet inte om det går att öppna här, men vi gör ett försök. Ja, vi gick ner i skyddsrummet trots allt. Det fanns inte så mycket runt området annat än massa övergivna hus. Och det är ju kul i sig, men det är inte det som är fokus i den här filmen. Så då går vi runt och kikar lite här. Skyddsrummen är ju nu en aktuell fråga, men jag är säker på att det här skyddsrummet inte kommer att bli aktuellt i framtiden. Dessutom finns det faktiskt ett till skyddsrum inte så långt härifrån, så vi tar en titt på det med. Vi är inne i det andra skyddsrummet. Jag var ju här för några år sedan och då med en betydligt sämre kamera. Så det är lika bra att vi filmar här på riktigt. Och jag tror nog att den här klottret har tillkommit sen jag var här sist. Dessutom finns det lite mer installationer kvar här jämfört med det andra skyddsrummet. Överlag är bättre skick än det andra då. Vi ska nu ta oss an 3 stycken batterier, en gång en del av den mäktiga Vaxholmslinjen. Batteri 9, 10 och 11 ligger en smula dolt mitt på Rindö, välbevarade och fyllda av historia. Och först ut, batteri 11. Om du parkerar på Rörängsvägen och följer stigarna upp på höjden så möts du av 2 maffiga batterier med ett öppet skyddsrum och en förbindelsegång mellan de 2 batterierna. Ja, de är mäktiga de här. Det är ju en helt härlig konstruktion. Och nu är vi här i januari så att det syns rätt mycket på avstånd. Annars så är det som vanligt överväxt med gräs och träd. Ja, du ser all den här sly här. Det hade säkert varit helt omöjligt att se på sommaren. Det här är välbevarat och ligger fint inramat i naturen som gör det här till en bra representation av Sveriges försvarshistoria. Dessutom finns en modernare luftvärnsställning från andra världskriget med välbevarade ammunitionsnischer i trä. Det är klart att det är torrt och fint när det är koppartak eller någonting här, jag vet inte. Ja, häftigt att det har fått stå kvar. En bit norrut mot vattnet ligger det 10:e batteriet. Här finns en observationsplats ovanför det låsta skyddsrummet. Ja, det som är lite lattjo här är att den här ligger väldigt avsides och det känns som att den är lite mer okänd. Och har kvar den här stålkonstruktionen för övertäckning. Ja, där bakom ligger Skarpö och sen bakom där ligger ju Trälhavet och farleden in till Stockholm.
Urgröpningarna som vi ser här i muren, där skulle framdelen på kanonerna placeras. Här finns inga klockrena parkeringsplatser, så var beredd att gå en bit. Men strax nedanför, cirka 200 meter, hittar du det 9:e batteriet. Det 9:e batteriet ligger nära vägen, men hopplöst mycket sly och våtmark runt omkring, vilket gör det besvärligt för en del besökare. Här finns en observationsplats och ett större skyddsrum som naturligtvis är låst. 2 pjäsplatser på vardera sidan skyddsrummet med en hel del intressanta detaljer att beskåda. Ja, det här är en plats jag sett på kartan under många år men aldrig orkat ta mig hit. Nu är vi här i januari. Hundarna undrar vad fan jag håller på med, men skitsamma. Och det syns ju knappt i januari, och du kan tänka dig på sommaren då om all sly har växt upp här också. Ja, här verkar någon röjt undan lite. Och här finns det fortfarande bultar kvar. Ja, det går ju 2 trappor ner en bit. Det saknas ju en bra bit. Det kanske var någon konstruktion där förut. Och sen är det en bred nisch där nere. Jag vet inte hur det här funkar. Men ja, det ser exakt likadan ut. En vänster del och en höger del. Och där ute ligger kusten. Det är en tomt där bakom, så vi ska hålla oss på rätt sida tomtgränsen här. Så jag vet inte om det har varit någonting där innan som man har plomberat eller om det ska vara så. Bergrummen vid kasernområdet, ja, det är lite höljt i dunkel, men troligtvis byggde det som många andra bergrum runt andra världskriget som ett minförråd eller ammunitionsförråd. Man kan i alla fall se in på ett par ställen, och det här har tidigare använts av Rindös räddningsvärn, en så kallad privat brandkår. Men idag används det troligtvis som förråd för de här närliggande bostäderna. Och på bergrummens topp, eller på kullen ovanför, så finns det en hel del olika detaljer kvar att titta på bland buskarna. Så vi tar en liten promenad och kikar på vad som finns kvar här idag. Nu snackar vi. Det 8:e batteriet är en mäktigt bergsfort nära Oskar Fredriksborg. Byviksfortet färdigställt i början av 1900-talet med uppgiften att försvara inloppet till Oxdjupet från norr. När fortet övergavs och pjäserna flyttades användes anläggningen som ammunitionslager och även som laboratorium för stridsgas. Planer fanns även att återmontera pjäserna på taket, men det vart aldrig av. Ja, jag stötte på en äldre herre här som var ute och promenerade med sin hund. Och ja, alltid kul att höra de här lokala berättelserna. Han har varit här och sprungit in i forten då för länge sedan när det var öppet. Och även i Oskar Fredriksborgs fästning. Och när han var liten så sprang de omkring med ficklampa. Även nere i det här så kallade torpedbatteriet. Som numera är avstängt för alla. Men ja, kul att höra att Urban Exploring fanns redan på, ja inte vet jag, 50-talet kanske. Nära Oxdjupet fanns tidigare en drivmedelsanläggning i berget som numera är plomberad. Det är dock osäkert hur väl avvecklingen genomfördes, men SGU har säkert koll på det. Man behöver vara riktigt nyfiken för att hitta några spår här uppe. Men om man klättrar upp en bit kan man se ovankanten på en av de numera plomberade inslagen i berget. Den här lilla bunken ligger nära kasernområdet och vad den har använts till, ja det vet jag inte, men det gör ju faktiskt ingenting för att den här är öppen, så kanske hittar vi några ledtrådar där inne. Ja, nu har vi tänt ficklamporna här, så går vi in och tar en kik i den här. Ja, det luktar lite skumt. Det ser ut som en fin jordkällare. Det är kanske precis det vad det är också.
Gamla lådor. Eller backar. Ja, jag vet inte vad det kan vara. Det är precis en sån här telefonstolpe precis vid entrén där. Eller vad ska jag säga, vid ingången till den här lilla bunkern. Kanske att det är någon radiobunker eller något sånt där. På Rindös östra sida ligger skjutbanorna fortfarande väl synliga tillsammans med flera tillhörande byggnader. 1925 års försvarsbeslut innebar nedrustning och att Vaxholms inre försvarslinje inklusive Rindö togs ur krigsorganisationen. Befästningarna Oskar Fredriksborg och Rindö Redutt lades ner, men regementet vid Oskar Fredriksborg fanns kvar. Kustförsvaret flyttade längre ut i skärgården när havsbandslinjen byggdes ut 1936 till 1945, delvis som svar på Tysklands och Sovjets militära upprustning i Östersjön. KA1, kustartilleriregementet i Vaxholm, var en viktig del av Sveriges kustförsvar. Den bildades 1902 och skyddade Stockholm och skärgården med befästningar och minsystem och rörligt artilleri. Regementet utbildade kustartillerister i nästan ett sekel innan det lades ner år 2000. Och nu när vi ändå är nära Oskar Fredriksborg så tar vi oss dit. Den dolda fästningen ligger endast 500 meter österut. Det smala sundet vid Oxdjupet har försvarats under lång tid. På 1870-talet befann sig Stockholm i en intensiv expansionsfas och behovet av en modern försvarsanläggning för att skydda farleden in till Stockholm blev tydlig. Nu var det dags att lämna de gamla befästningskonstruktionerna bakom sig. Sveriges försvarsanläggningar skulle nu kamoufleras. Endast det mest nödvändiga fick synas. Oskar Fredriksborgs fästning blev startskottet för en ny era och som en förebild för framtida fortifikationer. Här användes både nya material som betong och pansar samt avancerade försvarstekniska konstruktioner. För att Stockholm skulle växa behöver Oxdjupet öppnas upp för större fartyg. Detta oroade militären som fruktade att fientliga fartyg skulle kunna ta sig in sig till Stockholm. Efter att studerat det norska torpedbatteriet i Oscarsborg fick man tillstånd att bygga en liknande anläggning här. Den här 2,5 ton tunga dieselmotorn var ursprungligen placerad i Torsbergsbatteriet på Värmdö. Men efter ett antal år i förråd blev den renoverad och brukbar igen. År 1925 fattades ett beslut att lägga ner Vaxholms fästning, inklusive Oskar Fredriksborg, och man flyttade ut kustartilleriet längre ut i skärgården. 1930 demonterade man alla kanoner. Strax nedanför Byviksfortet hittar vi en märklig konstruktion. Den här byggnaden står precis vid vattnet och funktionen är en smula oklar. Antingen så var det här en strålkastarställning eller kanske en minstation. Ja, tur att det fanns ett hål då, så vi stoppar in kameran här. Ska vi se vad som finns. Rindös militära historia lever kvar än idag, synlig i allt ifrån stora befästningar till dolda lämningar. Ön bär på ett unikt arv format av försvar och strategi. Och förhoppningsvis kommer Bergsfortens fascinerande historia att bevaras och berättas vidare så att kommande generationer kan upptäcka och uppskatta Rindös unika arv. Som alltid, tack för att du tittade. Är du nyfiken på Vaxholms kastell? Då får du inte missa kastellets hemligheter. Upptäck spännande berättelser och hemliga rum. Vi ses!